Ja, det här är dagens ämne. Virtuella obduktioner. Det här namnet är inget bra namn. Virtuella obduktioner, det finns ju egentligen inte. Va? Utan det riktiga namnet är postmortala undersökningar. Att man undersöker kroppen efter döden. Det här har blivit ett vedertaget begrepp med virtual autopsy eller virtuella obduktioner. Så vi använder det ändå. Framförallt när man vill publicera vetenskapliga artiklar så är det det som man skriver om. Även om det är ett dåligt namn. Därför att det här är inte virtuell verksamhet vi arbetar med. Det är riktig verksamhet där vi tar riktiga bilder. Så jag ska gå igenom det här området. Det kommer att ta ungefär en timme. Och jag kommer att prata lite om bakgrund. Lite om arbetsflödet. Hur vi gör. Hur vi arbetar med de här fallen. Hur vi gör våra 3D-bilder som det mycket bygger på. En del fallbeskrivningar. Och sen lite om framtiden. Vad är det som ligger runt hörnet? Och de nya teknikerna som vi använder nu, den kommer att vara vardag inom sjukvården på de levande väldigt snart. Och det finns en film som ligger ute på YouTube som ni kan ladda ner om ni vill, som heter Virtual Autopsy Table. Och det här är från YouTube då, som visar lite om hur det här bordet fungerar. Och det bygger lite på samma gränssnitt som finns i iPhone. Alltså man jobbar med händerna. Skillnaden här är att här behöver man faktiskt inte heller egentligen nudda skärmen. Man kan hålla dem en bit ovanför skärmen. Det är kameror som sitter under och tittar på händerna. Och sen kan man vända och vrida och zooma in i datan på ett enkelt sätt. Och det här kommer vi att gå vidare med. Och första hand så kommer det att göras 10 stycken sådana här bord. Det ska ställas ut då på 10 olika science center i världen. Singapore, Washington etc. Som har visat jättestort intresse. För det här är det enda bordet som finns i världen som klarar av den här typen av data.